Då var det dags för Den som skrattar förlorar Idol-special med stjärnorna Sebastian och Cariato inför Idol-finalen nu på fredag. Ska det bli kul att få skratta lite? Ja. Extremt. Ja, men vi testar hur det går. Vi kör! Vad heter pojken som fick ärva en Mariana-odling av sin far? Ingen aning. Arvid. Den som skrattar förlorar Idol-special med Cariato och Sebastian. Vilken svensk artist har sämst kosthållning? Roger Pontare. Det är ganska bra faktiskt. Han hatar inte Roger. Vet du vad bagan låter sina bekanta sova när de kommer på besök? I gästrummet. Det är sjukt att det stämmer typ också. Jag tyckte det var jätteroligt. Det är ingen annan som tycker det är roligt. Vad sjöng Barack Obama när han blev dumpad? Obama self. Ja, det är bra. Det här är riktigt bra faktiskt. Pojken frågar pappa, varför värmer du pizzan? Och pappa svarat, för att den är kall, sonen. Varför dansar folk inte sexiga rumpdanser i Mjölby? Ja, jag vet inte. Ja, de tycker att det är tvökigt. Ja, det är bra. Vad sa grisen? Nej. Vi väntar. Ja. Vad sa grisen som blivit retad för mycket? En nöff is en nöff. Ja. Ja. Så är det med det. Ja, så är det. Ja. Det sa han. Vad sa den persikoliknande nudisten till hotellreceptionisten? Nektarin. Premissen är ju fortfarande roligast. Persikoliknande. Varför har psykiskt sjuka så höga bensinräkningar? Tvångstankar. Herregud. Ja, den är stark. Kan inte sluta tanka. Står där med 95 bly för att jobba. Varsågod. Hur fick den första kvinnan på jorden sitt namn? Adam sa... va? Ja, det är jättebra faktiskt. Ja, jag har ont i patt. Ja, det var kul. Vet du vad osthandlaren sa när Lilla My kom in i butiken? Halloumi. Nej. Jo då. Fy fan vad det var tråkig. Det är otroligt. Halloumi. Ja. Tre albinos tävlade om vem som blev brunast i solariet. Vem vann tror du? Vet ej. Inte den blekaste.
Ja, det är bra. Ja, det är riktigt bra faktiskt. Det var allt för den här gången. Glöm inte att ge det här klippet en tumme upp om ni tyckte det var roligt. Sen får ni givetvis gärna kommentera med era egna vitsar i kommentarsfältet. Men ni får heller inte missa Idolfinalen nu på fredag med de här två stjärnorna. Var det kul att få skratta lite? Extremt. Ja, men underbart. Lycka till på fredag. Tack. Så mycket. Det var allt för den här gången. Tack så mycket. Ja. Hejdå.